Så ring in och berätta, vart är du på väg eller var har du varit? Är det någon skillnad? 031 773 9999 är numret, eller så mejlar du. Jag tror det började som en längtan. Hej, vem är det jag pratar med? Det är David. Den rösten känner jag igen. Vart är du på väg, David? Till Trollhättan. Hem? Eller? Vad ska man säga? Vad är det som händer? Nej, jag vet inte. Jag vet att du sa. Jag fick en impuls. Att jag liknar dig. Som om jag skulle hämta något. Och så en dag är allt förändrat. Har du sett vad de har gjort med skolan? David, det är 100 år sedan. Du får ta och åka hem lite oftare, tror jag. Och du frågar hur det känns. Du har runnit mycket vatten. Under broarna jag bränt, saker jag gjort. Några rätt, några fel. Annars är det mesta sig likt. Du David, jag får nog, om jag ska hinna med någon annan innan nyheterna, får nog säga hej då. Men du får sköta om dig. Livet för nu. Kör du tillbaka ikväll? Vet att jag grät. Ja, jag tror det. Jag hoppas det. Och jag sa hej då. Hej då. Jag sa hej då.